fast en dag innan. Idag är det lördag. Varför jag inte kör live imorgon klockan 12 på söndag som jag har tänkt, det är för att jag ska vara barnvakt till mitt barnbarn. Så jag ska åka in till Östersund senare idag. Idag så tänkte jag att ni ska få se min skola. Jag jobbar på två skolor. En i Duved och det är en skola från förskoleklass till nian. Och sen så jobbar jag i Järpen som är ett gymnasium. Det som är otroligt med skolan i, alltså högstadieskolan, det är att det är en av Sveriges modernaste skolor. Det tog ganska lång tid att bygga den och det här är bara andra året som vi är i skolan. Igår gjorde jag en liten shorts och då var det full storm här. Men idag så är det helt fantastiskt väder. Jag ska visa. Alltså, så här kan det också se ut. Det kunde man inte tro igår när det var fullt kaos. Då blåste det nog, det blåste nog 22 sekundmeter. Här är skolan. Den är fyra våningar och nu ska vi gå in i den. Här går vi. Det finns en koddosa här som man måste komma in i. Det är otroligt fint. Om man bara tittar på entrén när man kommer in så tycker jag att det här är väldigt fina soffor. Sen finns det även ett fik här. Och här kan man faktiskt spela pingis. Och det finns ett sånt här fotbollsspel. Och så kan eleverna sitta här. Jag tycker att det är en otroligt behaglig skola. Nu ska vi ta hissen upp. Och sen tänkte jag gå ner med er. Fast jag kanske ska visa hemkunskapssalen först. I Sverige så har vi ett ämne som heter hemkunskap. Och på hemkunskapen så lär man sig ekonomi, vardagsekonomi. Man lär sig att laga mat, tvätta kläder, stryka kläder. Och här är våran hemkunskapssal. Då har det alla. Det finns fyra kök kan man säga. Och i varje kök så finns det att det här är en diskbänk och det här är en diskho. Och sen så finns det en spis med en ugn och en fläkt. Det är faktiskt åtta kök, för det är likadant på båda sidorna. Så allting som finns på den här sidan finns även på den här sidan. Jag tycker att det är jättebra att barnen lär sig att laga mat. Det är en fantastiskt fin utsikt. Det är alltså fönster från golv till tak. Det blir väldigt ljust här inne. Otroligt fint. Det var hemkunskapssalen.
Många av er bor i Sverige och har säkert barn som går i skolan. Då har barnen hemkunskap. Nu ska jag åka hiss upp och sen gå ner. Det finns blipp även på hissen. Åka hiss. Här är... Telefonen bara ringer. Jag tror jag tappade uppkopplingen i hissen. Nu är jag på fjärde våningen. Och bakom mig så är alltså ett fönster där man ser ut på fjället. Och ända ner, ska vi se så jag inte tappar telefonen. Det är jättelångt ner. Till nedre plan. Men det är bra att det är ganska högt stängsel här. Eller stängsel, det är ett staket. Så att man inte ska ramla ner. På andra sidan så är det också lika stora fönster. Så det är en väldigt ljus skola. Jag jobbar med sexer, sjuer, åttor och nior i franska på Duvets skola. Och på fjärde våningen så har jag mitt kontor. Så här sitter årskurs 9:s arbetslag. Och det är jättefint här också. Det är modernt. Och väldigt trevligt. Så här är min plats. Här tillbringar jag ganska mycket tid när jag ska planera. Men det är ju otroligt vacker utsikt även från fönstren här. Så här ser man Mullfjället heter det. Det är Duvedsbackarna. Och eftersom det är sportlov nu så är det väldigt många som åker skidor här uppe. Ja, då fortsätter vi att gå. Ska stänga dörren. Det finns elevplatser på lite överallt i skolan. Och de är roliga tycker jag. Här kan man ju sitta i en rundring allihopa och prata. Vi har en mobilfri skola. Det vill säga att eleverna är tvungna att lämna in sina mobiler på morgonen. Och så får de dem när de slutar. Så jag upplever att det är en stor skillnad. Förut så fick eleverna ha mobiler. Och då satt ju alla elever med sina mobiltelefoner hela tiden så här. Och tittade ner i dem. Det här är första året vi har mobilfri skola. Och jag tycker att eleverna pratar mer med varandra. Mycket bra. Här är elevernas uppehållsrum. Finns soffor där de kan sitta. Och här bredvid, precis bredvid alltså uppehållsrummet, så sitter syven. Så här sitter syv. Det står för studie- och yrkesvägledare. Och just i nian så är det väldigt bra att ha en bra studievägledare. Eftersom det den som ska hjälpa alla elever att välja till gymnasiet. Ja, här har vi en till soffa som jag tycker är fantastisk. Innan det var mobilfritt så satt alla barna med mobiler där. Nu sitter de och pratar istället, vilket är mycket, mycket bättre. Vi ska gå till mitt klassrum.
Det är lite dålig uppkoppling. Vet inte varför. Okej, nu är vi inne i min sal. Här finns det 29 bänkar. Jag har 29 elever som mest. Och jag tycker de här bänkarna är bra. De är fyrkantiga. Så man kan placera dem lite hur som helst. Och jag har franska i alla årskurser. Och här stoppar alla ner sina mappar. I varje sal så finns det ett mobilskåp där eleverna stoppar i sina mobiler. Här stoppar de sina mobiler och sen så låser man. Och sen får de tillbaka dem sen när skoldagen är slut. Och nu ska jag låsa igen. I hörnet, nej, inte i hörnet, i slutet av varje korridor så är det ett fantastiskt fönster. Det ser nästan ut som en tavla. Här finns det också väldigt fina soffor som eleverna sitter i. Och hela väggen här är ett fönster i slutet av korridoren. Så därför så ser det ut som att korridorerna är mycket längre och mycket luftigare. Här har ni utsikt. Den ena utsikten. Vi ska gå till den andra sidan så ska ni få se vilken fantastisk utsikt det är där. Som ni ser så är det en otroligt modern skola. Alltså, och man har tänkt på allting. Det är, om man tittar på väggar och golv och tak, så är det ett tyst material, säger man. Med tyst material som mest ljudet studsar in i jackar. Och det gör att det blir en mycket mer behaglig miljö för öronen. Jag är på väg mot andra änden av skolan. Så ska ni få se där. Där är det en utsikt som... Ja, det är inte många skolor i hela Sverige tror jag som har en sån fin utsikt. Vi är på väg och går och går. Jo, sen har eleverna varsitt skåp. Så här är elevskåp där de kan ha sina böcker och sina datorer. Och så... Och det är ju tur att jag filmar i skolan just idag. Därför att då kan man ju sätta sig i den här. Och sen kan man ju titta ut på utsikten. Och den här utsikten är ju otrolig. Här ser vi hela fjällvärlden. Nu ska jag sätta på mig glasögon så jag ser något. Här borta, nu ska vi se... Där. Här är Åreskutan. Där åker jättemånga skidor. Och sen så där ungefär så är Årebjörnen. Det ligger ungefär... Ja, vad kan det ligga? Det ligger nästan en mil bort. Och man ser det här så tydligt. Och där borta ligger Renfjället. Och man kan ju faktiskt, om man är lite trött, så kan man ju faktiskt sätta sig och bara njuta av utsikten. För den är helt fantastisk. Ja, det här är våningen. Våning 4, där är årskurs 9 och 8. Det är flest åttor och nior här. Det finns lite mer man kan göra. Alltså det finns några till klasser som är här också.
några sjuor ibland och några sexor ibland. Vi har även en till sak som är helt otrolig. Och det är en studio där eleverna faktiskt kan spela in. Oops, nu ska jag ta mig in här också. Nu ska vi se. Var beredda. Här har vi en studio. Har ni sett? Här kan eleverna spela in musik, poddar, göra musik. Sveriges modernaste skola, eller hur? Visst håller ni med mig? Vad tröga dörrar. Jag ska låsa. Så. Ja, då ska jag gå ner för trappen. Så jag tror jag går ner på tredje våningen. Där är sexorna och sjuorna. Och kanske några femmor. Går jag ner för trappen. Eleverna tycker att det är väldigt mycket trappor. Lite överallt. Men då finns det till och med en sån här soffa som eleverna kan sitta i. Visst är det lyxigt. Helt galet faktiskt. Nu var det något som pep. Här har vi en brandsläckare. En skumsläckare. NO, det står ju för naturorienterade ämnen. Och där har vi ju laboratorierockar. Här finns det massor med saker man ska ha. Här finns det mikroskop som man kan titta i. Här finns det en dusch om man får på sig något farligt. Några farliga material. Det finns dragskåp som är en ventilation. Så vi har en jättefin, biologisal också. Och nu ska jag låsa igen. Idag blir det en språkpromenad på min skola. Men jag tillbringar väldigt mycket tid här. Okej, jag går ner en våning till. Då är jag på andra våningen. Här är väldigt många lite yngre elever är här. Jag ska se om jag kan komma filma lite genom fönstret. Här på baksidan så finns det lekparker. Jag ska se ifall ni ser. Där finns det en lekpark. Och sen finns det en lekpark där borta. Och sen finns det även en lekpark på sidan av huset. Så det finns väldigt mycket lekparker. Jag fortsätter. Här har vi torkskåp för alla blöta kläder. Fritids. Fritids, där är ju barnen på lov och efter skolan när föräldrar arbetar. Och det här fritids är också helt fantastiskt. Nu syns det inte riktigt, där står det fritids men man ser det spegelvänt. Under så står det på samiska. Eftersom vi har väldigt mycket samiska elever. Så står alla skyltarna både på svenska och samiska. Här har vi fritids. Här har vi spel och lekar. Här har vi ett tyst och lugnt rum. Där man kan gå in
då kan de sitta här. Det ska vara tyst och lugnt i det här rummet. Genom hela skolan så finns liksom ett atrium, heter det. Det är som en liten gård inne i byggnaden. Så här är ett atrium som ger lite ljus. Vi ska gå vidare. Stora fönster. Och där ligger Duveds kyrka. Jag är fortfarande på fritids. Ska vi se. Det här rummet är nästan som en liten gympasal. Det finns ribbstolar på väggarna. Och här brukar de dansa. Det finns en bra spegel här som man kan titta sig i när man dansar. Oj, oj, oj. Visst har vi väl en fin skola? Jag är fortfarande kvar på fritids. Och här har vi nog legorummet. Här finns det lego i och pussel och djur och utklädnadssaker. Alltså, det är inte många skolor som ser ut så här. Som är så här moderna. Som den här skolan är. Här finns det, på utsidan här så finns det som en basketplan. Och ibland gör de den som isplan också. Och vi åker mycket skidor, så här har vi skidställ. Eleverna åker både slalom och längd. Väldigt mycket längd på idrotten. Så det är en... Vi har någonting som heter fjällprofil. Och då menas det att faktiskt är det så att eleverna gör fjällutflykter. Och i nian till exempel så sover de över på fjället och gräver en bivack. Det är som en grotta i snön. Så alla nior sover en natt i bivack. De sover även över på hösten. Så sover de över i tält. Och det är mycket fjällutflykter. Även fiske finns. Vi har jättefina fiskevatten. Och nu ska jag ta er in till vår musiklärares rum. Här är det också väldigt kreativt. Här har ni keyboard och små ukuleles. Där har ni gitarrer. Här har ni ett trumset. Här kan man spela trummor. Och i alla de här små rummen som finns här så kan eleverna sitta lite mer för sig själva och spela. Det är två musiksalar. Ser inte det här väldigt kreativt ut? Att det ger eleverna lust att skapa musik. Jag tycker att det är superviktigt att eleverna får vara kreativa. Därför att jag tror att det saknas lite. Alltså att få skapa egna saker, att lära sig att spela musik. Det gör ju att man kan frigöra så mycket inom sig. Man får nästan lust att slå på de här trummorna. Att trumma lite. Är det någon av er som spelar musik? I sådana fall skulle nog det här vara en drömskola för er. Jag tycker gitarrer är väldigt vackra.
hitta så många gitarrer och ukuleles. Här håller de på att lära sig musik, noter. Det kan inte jag. Jag går vidare. Nu har jag nästan bara en sak kvar att visa. Just ja, jag ska gå in i något av de andra små rummen också. Ni blir väl helt snurriga och ser min bakgrund som rör sig hela tiden. Det finns tre små rum emellan de två salarna. Här finns det ett trumset till och lite keyboards. Den här lampan tändes inte. Och sen så har vi... Här är nog ett mer ett förrådsrum med ännu mera keyboards, ännu fler gitarrer och ännu fler trumset. Då ska vi gå ut. Jo, och det här rummet är också fantastiskt. För att det är väldigt mjuk matta. Det är saker på väggarna som är ljuddämpande. Som gör att det är väldigt tyst. Nu kommer vi in i personalrummet. Här står det personalrum. Och sen står det på... Jag måste nästan vända på kameran så ni får se det samiska namnet för personalrum. Ja, kan ni uttala det där? Barkihtjelpele. Det är på samiska. Jag öppnar dörren till personalrummet och det är jättefint. Här sitter vi och äter mat. Sen har vi ett gemensamt pussel. Så väldigt många kommer hit och sen så sätter de sig här och vilar och lägger pussel. Det är ju ganska, vad ska man säga, avkopplande att lägga pussel. Och sen har vi en relaxavdelning kan man säga. Efter maten, om man bara vill sitta och vila en stund, så kan man sitta här. När jag går runt och berättar om min skola så förstår jag hur otroligt fantastisk den här skolan är. Jag jobbar 40% på högstadiet och 50% på gymnasiet. Så jag är här måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Första timmen på måndag, sista timmen på tisdag, eftermiddag på onsdag och hela dagen på torsdag. Då är jag på den här skolan. Det går ungefär 600 elever här. Allt ifrån förskoleklass till nian. Vi har ett ganska stort upptagningsområde. Så då alla barn som bor... Alltså, Duved ligger här. Och sen är det ungefär 5 mil till Storlien. Så vi har barn som kommer hela vägen, alltså från gränsen till Norge, och kommer hit och går i skolan. Så vissa av barnen sitter mer än en timme på buss varje morgon för att komma hit. Det är ganska tungt. Här har vi andra sittpuffar som man kan sitta på. Också väldigt fina. Ja, vad synd att jag inte kunde se er när ni... Ja, att jag inte kan se er live. Och jag vet inte om jag kan vara med imorgon heller. För jag ska ju passa en 6-åring. Och han är ju lite uppmärksamhetskrävande som det heter. Så jag kanske måste visa den här...
liven fast jag inte ens är med imorgon och tittar med er. Men jag ska försöka att spela in live på söndagar. Anastasia är så duktig och spelar in varje lördag exakt samma tid. Och jag hoppas att jag också kommer kunna spela in samma tid så att ni vet när jag ska sända. Ja, nu har jag spelat i snart 32 minuter. Jag är på väg ut från skolan. Det finns en grej till som är väldigt lyxig för eleverna. Och det är att det finns faktiskt ett biljardbord. Men för att de ska få spela här så måste det vara någon lärare som är närvarande. Så eleverna får inte spela själva. Och här har vi det där atriumet som jag pratade om. Det är som ett litet rum mitt i skolan. Och ni ser ju upp här, då ser man himlen. Nu är det ganska mycket snö här. Det ska bli väldigt intressant att se hur den här liven blev. Jag vet inte ens om jag kan titta på den själv. Oj, nu piper det här. Jag ska göra så. Då slutar det pipa. Här finns ett skolbibliotek. Men det var väldigt, väldigt kallt i... Alltså det har varit väldigt kallt den här vintern. Så vi har ju haft nästan 38 grader kallt. Och när det var 38 grader kallt, då frös vattnet. Så det blev en vattenläcka i biblioteket. Och det var väldigt tråkigt. Här finns ett... café. Så här kan de köpa fika på dagtid. Nu ska jag gå ut i det fina vädret. Jag ska snart åka till Östersund. Det är 11,5 mil till Östersund. Nu är jag hemma. Ute och dricka en kopp kaffe nu. Men jag tänkte att jag skulle visa er min skola och min arbetsplats. Och kan jag vara med imorgon så ska jag försöka. Annars så syns vi nästa söndag. Och då kanske jag är i Köping. För jag ska åka ner och hälsa på min pappa. Som är sjuk. Hej då!